Avancerade kemiska beräkningar del 2. Beräkna koncentration, substansmängd och massa genom att kombinera två formler. Jag heter Niklas Darén och är lärare på Hälsinggymnasiet i Bollnäs. I den här filmen så kommer jag fokusera på de här tre uppgifterna och jag kommer presentera fullständiga lösningar till de här uppgifterna. De här uppgifterna kräver att vi kombinerar de två vanligaste formlerna i kemin för att komma fram till svaret då. Och de här är lite mer avancerade än de mer uppgifterna som jag presenterar i de här mer grundläggande filmerna. Två formler är faktiskt det enda som behövs till de flesta kemiska beräkningar. Och det kommer jag visa då i den här filmen då. Jag kommer visa hur vi kombinerar de här formlerna för att komma fram till våra svar. Förutom de här två formlerna så är det kanske spädningsformeln som är också väldigt vanlig då. Men annars är det inte så jättemånga mer former man använder. Kemiska beräkningar kan upplevas som avancerade. Men egentligen är det ganska enkel matematik. Den matte ni läser på gymnasiet är ju betydligt svårare beräkningar. Så att jag kommer försöka visa här att det inte behöver vara så himla svårt med kemi. Det är det som är mitt syfte lite grann i alla fall. Formel 1 ser ut så här. Massa delat på molmassa är lika med substansmängden. De här begreppen ska ni känna till nu. Om ni inte gör det så vill jag att ni kollar på mina mer grundläggande filmer först. Där jag förklarar de här begreppen mer ingående. Så den delen kommer jag hoppa över just nu då, i den här filmen. Det här är den andra formen som är väldigt vanlig. V gånger C lika med N, alltså volymen gånger koncentration lika med substansmängden. Och jag har en ganska dålig kom ihåg regel här då. Är man nödig så går man på VC. Men det är ganska enkelt att komma ihåg den formen på grund av det. Ja. Och det här är kanske det centrala här då. Att man kan kombinera med formlerna, att de hör ihop. Och substansmängden är den gemensamma nämnaren mellan de här båda formlerna. Formel 1 visar ju att massan delar på molmassan var lika med substansmängden. Och formel 2 visade att volymen gånger koncentrationen är lika med substansmängden. Och det här innebär att vi kan kombinera de här formlerna. Om vi till exempel vet massan och molmassan och volymen, men vi inte vet koncentrationen och det är koncentrationen vi ska räkna ut. Ja, då kan vi kombinera de här formlerna. Vi delar massan på molmassan, då får vi reda på substansmängden. Vet vi substansmängden och volymen, ja, då kan vi räkna ut koncentrationen. Så då kan man gå härifrån ända hit för att ta reda på koncentrationen. Och de här uppgifterna jag kommer visa i den här filmen handlar mycket om just det här. Hur vi kombinerar ihop de här formlerna för att komma fram till det svar vi är ute efter. Förstår du det här sambandet, du har koll på de här båda formlerna, då kommer du faktiskt kunna lösa de flesta kemiska beräkningar. De här formlerna kan man skriva på olika sätt. Om ni lär er de översta två formlerna, alltså den här varianten och den här varianten, då kan ni ju sen lista ut hur de övriga varianterna ser ut. Då kommer vi till kärnan i den här filmen, alltså uppgifterna. Vi börjar med uppgift 1. Den lyder så här. Hur stor massa fast natriumhydroxid går åt för att bereda 150 kubikcentimeter lösning med hydroxidjonkoncentrationen 0,25 mol per kubikdecimeter. Försök gärna på egen hand att lösa den här uppgiften genom att trycka på paus och så försöker ni lösa den. Kör ni fast eller om ni tror att ni har löst den, ja, då spelar ni upp filmen och så får jag presentera hur jag löser den här uppgiften. Så ser vi om vi har kommit fram till samma sak och gjort på samma sätt. Ja, då kommer jag presentera min lösning av den här uppgiften. Först kommer jag presentera
generellt här av lösningsstrategin och sen kommer jag visa exakt hur jag går tillväga. Men mycket av kemin går ut på att man ska tolka frågan och förstå frågan. Vad är det vi ska ta reda på? Det är liksom kärnan i det här. Ja, och då är det faktiskt massan vi ska ta reda på. Det står ju här. Hur stor massa fast natriumhydroxid går åt. Så att det är massan vi är ute efter. Lilla m. Vad vet vi? Jo, vi vet koncentrationen. Hydroxidjonkoncentrationen 0,25 mol per kubikcentimeter. Vi vet volymen 150 kubikcentimeter. Vi gör om den till kubikdecimeter genom att flytta kommatecknet 3 hack. Så blir det 0,150. Molmassan räknar jag också som en känd parameter, för den kan vi alltid ta reda på. Och i det här fallet är det molmassan för natriumhydroxid, NaOH. Och då lägger vi ihop då natrium, syre och väte. Och då får vi molmassan 40,00 gram per mol. Så vi måste fundera över vilka formler vi behöver använda. I det här fallet så har vi både koncentration, volym, massa. De olika parametrarna, eller vad vi ska kalla det för. Och de ingår ju inte i samma formel. Så vi kommer både behöva formel 1 och formel 2 för att kunna lösa den här uppgiften. Mitt tips är att vi gör en tabell för att få en tydligare struktur. På lättare kemiska beräkningar så är inte behovet lika stort av en tabell. Och man klarar den här uppgiften utan att göra tabeller också. Men jag tycker att det är lättare att hålla reda på vad man gör. Och man minimerar felen i sina uträkningar. Man blandar inte ihop saker lika lätt och så. Så att det är min rekommendation i alla fall. Sen väljer ju ni hur ni strukturerar upp det. Och det sista vi gör är att vi gör våra kemiska beräkningar. Vi sätter in de kända värdena i tabellen. Vi räknar ut det okända värdet. Så att nu tänkte jag visa uppgift 1. Hur jag skulle lösa den. Hur jag skulle ställa upp den. Och hur jag skulle göra en fullständig lösning av den här uppgiften. Då. Och jag skulle göra en tabell. Då ser den ut på följande sätt. Kolumn 1 döper jag till parametrar i formel 1. Och då syftar jag på den här formeln. Sen har vi en kolumn som heter värden för natriumhydroxid i fast form. Frågan går ut på att vi ska ta reda på hur stor massa fast natriumhydroxid vi behöver för att bereda en viss lösning. Då. Och värdena för natriumhydroxid i fast form är kopplade till parametrarna i formel 1 här. Då. Parametrar i formel 2, då syftar jag på den här formeln. Och kolumn 4 här, och då har vi värden för natriumhydroxid löst i vatten. Och då är det alltså koncentration och volym som är kopplat. Då. Så att de här parametrarna och den här formen har ju en koppling till de här värdena när natriumhydroxiden är löst i vatten. Och sen skriver vi in här de olika parametrarna. Det här är ju de tre parametrarna som hör till formel 1. De här tre parametrarna hör ju till formel 2. Då har vi en bra struktur här. Sen har vi alltså 6 rutor här att fylla i. Och en av de här rutorna är ju det vi är ute efter. Det är massan vi är ute efter, eller hur? Så det är den vi ska ta reda på. Och för att göra det, lyckas vi fylla i övriga rutor här, då kan vi ju alltid räkna ut massan. Och egentligen är det de här två vi behöver ta reda på. Molmassan och substansmängden för natriumhydroxiden. Får vi reda på det här, då kan vi räkna ut en tredje parameter i den här formeln. Då. Men för att kunna ta reda på de här två, då måste vi utnyttja de kända värdena från den här kolumnen. För i frågan så har vi värden som hör till formel 2 och till den här kolumnen. Då. Så att vi fyller i dem. Det framgår ju i uppgiften att volymen av lösningen som vi ska bereda ska vara 150 kubikcentimeter. Det är samma sak som 0,150 kubikdecimeter. I uppgiften så framgår det också att koncentrationen av den lösning som vi ska bereda ska vara 0,25 mol per kubikdecimeter. Och då har vi alltså samma enhet på koncentrationen och volymen, och det är centralt för att ingenting ska bli fel i uppgiften.
är liv och lösning rättare sagt. Nu vet vi alltså två parametrar i formel 2. Vet vi två parametrar, då kan vi alltid räkna ut en tredje. Så koncentration eller substansmängden kan vi alltså räkna ut. Och det är n lika med v multiplicerat med c. Så 0,150 multiplicerat med 0,25 lika med 0,0375. Nu vet vi alltså substansmängden natriumhydroxid i den lösning som vi ska bereda. Det spelar ingen roll, här står det i frågan att hydroxidjonkoncentrationen är 0,25. Men det innebär ju också att hela föreningen natriumhydroxid är 0,25, alltså den koncentrationen. Det är precis samma sak. Så att man skulle lika gärna kunna skriva natriumhydroxidjonkoncentrationen. Så att det här är väl någonting som man kanske funderar på och blir lite förvirrad av. Men det är inga konstigheter egentligen. Nu är det så här att den här siffran, vad står den för? Jo, 0,0375 mol, det antalet partiklar eller natriumhydroxid behöver vi för att få till den här koncentrationen i den här volymen. Eller i den här lösningen då. Och varifrån tar vi de här partiklarna, det här antalet mol? Jo, det tar vi ju från natriumhydroxiden i fast form. Vi kanske har natriumhydroxid i en burk i kemikalieskåpet. Vi ska ju plocka ut från den burken, ska vi alltså plocka ut 0,0375 mol natriumhydroxid, lösa i den här volymen. Ja, då kommer vi få rätt koncentration. Men problemet är att det är ganska svårt att veta exakt med ögonmått hur mycket 0,0375 mol natriumhydroxid är. Det är därför vi vill ta reda på massan. Vilken massa motsvarar det? Vet vi massan, då är det väldigt lätt. Då kan vi ta en sked, ta upp det vi behöver, lägga på en våg och så ser vi om vi får rätt massa. Och när vi har vägt upp rätt massa som motsvarar det här antalet mol, ja, då är vi på rätt väg då. Så det vi gör här i uppgiften är helt enkelt att vi för över substansmängden dit. Och det är det här som är sambandet mellan de här två formlerna. Substansmängden gör ju att de här formlerna kan förenas med varandra. Det var det jag visade tidigare i den här filmen. Molmassan är ju känd, för den kan vi alltid ta reda på. Det är ju natriumhydroxid det handlar om. Så att det är 40,00. Och nu vet vi alltså två parametrar och tre möjliga i den här formeln. Då kan vi räkna ut en tredje då. 0,0375 multiplicerat med 40, då får vi reda på massan. Så svaret på frågan är alltså att vi ska ta och väga upp 1,5 gram fast natriumhydroxid. Blanda det i destillerat vatten så att totalvolymen blir 0,150 kubikdecimeter. Gör vi det, då kommer vi få rätt koncentration. Då kommer vi till uppgift 2. Tryck gärna på paus. Försök att lösa den här uppgiften själv. Sen klickar du på play och lyssnar på min fullständiga lösning då. På den här uppgiften så är tillvägagångssättet detsamma. Vi gör en tabell som ser ut på precis samma sätt. Uppgiften lyder ju så här. 0,200 kubikdecimeter av en lösning innehåller 42,5 gram av ett ämne med molmassan 170 gram per mol. Vilken koncentration har lösningen? Ja, vi tolkar frågan. Det är alltså koncentrationen vi är ute efter. Alltså en av parametrarna i formel 2. Vi skriver in de olika parametrarna. Och det är alltså koncentrationen vi är ute efter. Det betyder att kan vi ta reda på volymen och substansmängden, då kan vi räkna ut koncentrationen. Och kollar vi på frågan så ser vi att vi vet massan av ämnet. Molmassan kan vi ju
också ta reda på, eller den vet det för den stod i frågan. Eftersom vi inte vet ämnet så kan vi inte lista ut molmassan på egen hand med hjälp av periodiska systemet. Då. Men då hjälpte de oss och skrev in molmassan här. Vi vet volymen, den stod ju här. Så att oavsett om ni liksom förstår frågan eller inte här uppe, så kan ni alltid kolla på de här olika värdena och skriva in dem i tabellen. Den vi inte vet. Och sen skriver ni in de kända värdena som framgår av frågan. Substansmängden kan vi beräkna. Vet vi de två parametrarna, då kan vi räkna det ut den tredje parametern i formel 1. Substansmängden är ju massan delat på molmassan. 42,5 delat på 170, då får vi en substansmängd på 0,25. Precis som på den förra frågan, det är substansmängden som förenar de två formlerna. Så vet vi substansmängden här, ja, då kan vi föra över den till andra sidan. 0,25. Då vet vi helt plötsligt två parametrar i formel 2. Vet vi två parametrar, då kan vi räkna ut en tredje parameter. Så koncentrationen är lika med substansmängden delat på volymen. Lika med 0,25 delat på 0,200. Då får vi ut att koncentrationen är 1,25. Enheten har jag skrivit här. Mol per kubikdecimeter. Eller molar. Som man också kallar det för. Och det är exakt samma sak. Så koncentrationen är 1,25 mol per kubikdecimeter. Och uppgift 3 lyder så här. En silvernitratlösning har koncentrationen 0,110 mol per kubikdecimeter. För ett experiment behövs 0,100 gram silverjoner. Hur stor volym av lösningen ska man mäta upp för att få den angivna massan silverjoner? Ganska mycket text, mycket information. Kanske är lite svårt att förstå frågan helt fullt ut. Men har vi ett tillvägagångssätt hur vi ska lösa så kommer vi kunna fixa det här oavsett. Gör tabellen på exakt samma sätt som tidigare. Vi skriver upp de olika parametrarna i formlerna. Det är volymen vi är ute efter. Det står ju här. Hur stor volym av lösningen ska man mäta upp? Så att nu är den här parametern vi är ute efter, volymen. För att ta reda på volymen så behöver vi ha reda på koncentration och substansmängden. Så att vad är mer vi vet utifrån uppgiften? Jo, vi vet massan. Här står det ju. 0,100 gram silverjoner. Det står för silverjoner. Så att massan vet vi. Molmassan vet vi. Och hur vet vi den? Den står ju inte i uppgiften. Jo, vi kollar i periodiska systemet för silver. Och det spelar ingen roll att det är silverjoner eller silveratomer. Molmassan är densamma. Så 107,9 kommer ni se om ni kollar på Ag i det periodiska systemet. Vet vi två parametrar här, vad är det vi då kan räkna ut? Ja, vi kan också fylla i koncentrationerna för det stod också. 0,110 stod ju här uppe. Så här koncentrationen är också känd. Nu har vi fyllt i allting som vi känner till. Vad skriver frågetecken på den parameter vi inte känner till? Och hur ska vi komma fram till det här nu? Jo, steg... Det vi gör nu är helt enkelt att vi tar hjälp av de här för att räkna ut substansmängden. På precis samma sätt som vi gjort på uppgift 1 och 2. Så att massan delat på molmassan, 0,100 delat på 107,9, lika med 0,000926... punkt, punkt, punkt. Punkt, punkt betyder att det är massa fler siffror som står där. Jag har dock inte skrivit upp dem för att de får inte plats. Behåll dem dock på miniräknaren. Vi avrundar inte nu, utan det gör man det sista man gör. Så behåll värdesiffran liksom på miniräknaren. Vi flyttar över substansmängden. Den är ju lika. Och helt plötsligt vet vi två parametrar när det gäller formel 2. Då kan vi räkna ut den tredje parametern. Och volymen är ju lika med substansmängden delat på koncentrationen. Och då får vi reda på att volymen är 0,008. 4, 3.
Och här har jag alltså avrundat till tre värdesiffror på grund av att vi har tre värdesiffror här. Och även här har vi tre värdesiffror. Det var allt för den här gången. Se gärna fler filmer av mig på någon av mina två YouTube-kanaler.